35 som ni ser här nu då, finns en data, 35, att säga den först. Malin arbetar inom hemtjänsten. En dag gjorde hon 10 hembesök. Tiden i minuter där besök var. 35, 15, 25, 35, 15, 25, 40, 20, 45, 30, 15, 25, 10. Okej. Okay. Och vi skulle beräkna medelvärde. Så vi skulle ha lika med tecken. Så ni kan göra på det här sättet att ni tar så och sen plus så. Plus så. Det är lite för mycket. Det finns ett annat sätt. Så gör man så. Summa. Skriver man summa istället. Så kan man skriva hela den där. Bara summa och sen parentes. Och sen väljer man de som vill man summera. Sen dividerar med. Hur många är det? Nej. 10 är det. Så ser du att det blir 26 minuter. Minuter är det. Sammanlagt. Nej. Medel. Medeltal. Medelminuter. Skulle ändra. Tänk om vi ändrar den minsta. Med 10, det blir 20. Skulle ändra där. Ser du att det blir 27 minuter redan. Och den här är den annan minsta också. 15. Då blir det 20 där också. Så blir det 27,5. Det beror på det, vad ni vill ändra. Eller ändrar vi den högsta till 50, 55. Och den här. En annan 40 till 50 till exempel. Det ökar den där för det. Till 28. Det beror på. Men det är 26 i alla fall är svaret för A. Är det det? 26.